Så när jag hade mitt, fyra dagar i arresten, så hade jag mina kompisar i Skara. De trodde ju på mig, för jag hade ju pratat om den här historien långt innan. Det skedde nämligen efter 2 år, den här historien. Och jag satt ju där med 40 journalister på Skara stadshotell. Jag bestämde mig för att ta in dem en och en i min cell. Gjorde reklam för ett nytt band som heter Peace. Och det var fantastiskt att jag sålde 200 000 skivor utav det här bandet. Och om det hade hänt ändå, vet man aldrig. Men det fick ju en fantastisk start på hela historien att jag skulle, nu ska jag höja på att lansera den här gruppen. Så att det gäller att utnyttja det negativa. Man ska inte vara rädd för att utnyttja det negativa. Många är så himla rädda för negativa händelser. Det är inte så farligt, för folk har glömt av det. 2 veckor senare så vet inte folk om det var positivt eller negativt. Så politiker, ni är alldeles för rädda och fega. Våga ställa er upp och säga någon gång, jag hade fel. Då är ni hjältar. Det finns inga politiker som säger att de har fel. De har alltid rätt. Persson hade alltid rätt. Han petade alltid mig i magen och sa att du ska inte lyssna på den där Wachtmeister, så du pratar med mig. Men han hade inte rätt alltid heller.